bara genom att göra en sån här inspektion så flyttar man ju fokus lite och ägnar sig mer åt utbildningsfrågor och tänker mer på utbildningsfrågor. Och det gäller inte bara ST-läkarna utan enhetschef och verksamhetschef och styrdirektor och alla som har en handledarfunktion. Visst är en spyrinspektion en stor händelse för en verksamhet och man får chansen att få bättre balans på olika delar av verksamheten. Hur har ni jobbat vidare med resultatet av den här rapporten som ni fick efter granskningen? Ja, om man ska vara lite mer konkret så satt vi tidigare, vi läkare, väldigt utspridda i olika delar av sjukhuskroppen. Och spyrinspektionen, kanske inte enbart inspektionen, men den var en viktig del i att vi kunde samla ihop alla ST-läkare och nästan alla specialistläkare i samma korridor. Och det är ju ett helt annat utrymme för spontana diskussioner och spontan handledning än om man varje gång ska aktivt behöva söka upp den man vill prata med. En annan viktig sak just med denna spyrinspektionen var att vi började tänka mer på bedömning av utbildningsläkarna med mallar för bedömning, specialistläkarkollegor där vi går igenom varje ST-läkare årligen och att vi använder oss av olika instrument som 360 grader till exempel. Vad är det bästa med att det finns ett krav att det ska genomföras såna här granskningar? Det bästa med att kravet finns, ja, det är ju att det blir gjort överallt. Det skulle säkert göras på många ställen ändå, men kravet gör ju att det blir heltäckande. Om du tittar lite grann framåt, hur kan en sån här verksamhet med spyrinspektion och granskningar utvecklas? Ja, då tänker jag att extern spyrinspektion är ju väldigt viktigt och skulle man göra förbättringar så skulle man kanske något oftare göra interna spyrinspektioner och en utveckling där skulle kunna vara att man kan få något distansstöd från Lipus i denna interna spyrinspektion.